Idag så har jag städat. Och jag vet inte om jag är riktigt klar, kanske. Jag orkar inte städa så mycket men... Så den här har jag bara kvar mest för att det tog lång tid att göra, men... Och så har jag städat stolarna, det här bordet, den stolen. Och så har jag plockat undan lite på golvet när vi ska dammsuga. Eller jag ska dammsuga. Och sen så... Idag, som ni har sett i tiden, ska jag färga håret lila. Så vi... Det är så här då. Så. Ser det bra ut? Ja. Men hur som helst, idag ska jag färga håret lila. Så nu ser det ut så här. Och så ska vi färga topparna lila. Alltså inte bara så här lite, kanske så. Jag vet inte. Ja, men hur som helst. Ja, men så är det så. Så. Ja, men vi får se. Och det är en ljuslila färg. Kolla mig i vakningen. Ja, men så bäst. Ja, men jag ska följa håret. Och så får vi se hur det blir. Så jag klipper väl till att jag ska följa håret. Mamma håller på i det här vatten, så jag kollar lite på tv. Så, jag börjar kolla på tv och så får vi, så om jag vet någonting mer om mamma kan jag berätta det för er. Så syns lite senare, så vi syns då. Okej, ja, det blir bra. Kolla på tv. Youtube. Alltid reklam i Youtube. Jag bara behöver dammsuga mitt rum. Och sen ska vi färga håret. Så nu kör vi. Bara att starta. Tycker jag är kul med att städa. Kolla här. Sladden och... Boom. Nu ska jag bara få in den där. Här. Så nu kör vi. Det är för lyckat. Den är... Sladden är lite... Så det kan vi putta in. Ah, hjälp. Pappa fixade det. Nu skippar jag att kolla på tv. Så det är cool bakgrundsbild. Så. Nu ska vi färga mitt hår. Okej. Då gör vi så här. Nu ser det ut så. Och sen, nu ser det ut så. Nu har jag borstat håret. Och nu ska jag schamponera det och grejer. Och sen så ska vi börja färga håret lila. Nu. Okej, nu har vi tvättat det med schampo och nu ska vi börja färga på riktigt. Så, nu har vi i färgen och det ska sitta i 15 minuter. Och vi har en timer där borta. Och så kommer vi göra som så att vi klipper tills vi har sköljt ut håret. Okej, nu har vi, vad heter det, typ... Vi har färgat och torkat ut så det syns lite lila bara. Men nu ska vi föna så får ni se resultatet. Nu har jag fönat håret. Och så syns det rätt bra nu. Hoppas jag, ser inte själv. Men luggen ser jag ju härifrån. Så det var bra. Förlåt om ni tyckte det blev en lång video men jag tyckte det blev fint. Av det jag ser i spegeln. Men bakifrån så här. Hej då!